Uppgift nummer 15, enligt rättvinklig triangel ABC, som ni ser det kanske, finns en grå kvadrat AEFD inritad. Sträckan BE är 4 cm, ser ni där, och CD är 2 cm, ser figur. Vi visar att den grå kvadratens area är 8 kvadratcentimeter. Så om vi kallar den här för x, alltså sidan är x. Så a är lika med x upphöjt till 2. Så om vi kan hitta x upphöjt till 2 är lika med 8. Då är vi redan klart. Det är bara den som de vill att vi ska titta. Den här är likformighet. Så likformighet säger så här. Den stora triangeln då. Så. Varför de är likformiga? Därför att de har, bägge två har 90 grader. De är parallella ju. Den här är också 90 grader. Så. Och de har heter den, samma vinkel där. Så två vinklar är lika. Det räcker. För att säga att de är likformiga. Okay, den lilla triangeln här, 4 plus x där. Och basen här är fortfarande x, så skriver vi x där. Nej, 2 plus x. Här är det x. I stora triangeln. Den lilla triangeln, lilla triangeln här, sidan här som är 4, här är det x. Okej, okay, så har vi 4 plus x, dividerar med 4, är lika med 2 plus x, dividerar med så vi multiplicerar båda led med 4x. Båda led 4x där då. Så har vi den och den. Så den här blir 1. Den här blir 1. Så har vi x multiplicerat med 4. Så har vi 4x. Och därmed x upphöjt till 2. Är lika med 2 multiplicerat med 4. Eller 4 multiplicerat med 2. Det är 8. Och därmed 4x. Så drar vi båda led med 4x. Så ser ni att den här är 0. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 8. Det har vi visat redan. Att arean är x upphöjt till 2 som är lika med 8. Det har vi visat redan. Det går också att göra så här. 4 är där med x. Dividerar med 2 är där med x. Alltså den stora triangeln. I förhållande med två sidor. Och vi har ju 4 dividerat med x. Så att om vi multiplicerar båda led med x multiplicerar med 2 plus x. Alltså x multiplicerar med 2 plus x. Då vet vi att den här blir 1. Den här blir 1. Så har vi bara 4x. Därmed x upp till 2 är lika med 8. Och därmed 4x. Vi har kommit tillbaka där. Den här blir 0. Mm. Ser ni inte det på det sättet så kan ni se också den här triangeln och den här större triangeln, alltså den här triangeln som har 4 och x och den mindre triangeln som har x och 2. Hur vet jag att de är likformiga? Ja. Om jag kan bevisa att den här och den där är lika stora. Då, och jag vet att om de är parallella, dessa linjer är parallella, det betyder att de här är också 90 grader. Så har jag redan, om de här är parallella så vet jag att den här är 90, den här är 90. Så jag har redan två vinklar som är lika. Och vad använder jag här då så att bevisa att de är lika? Jo, likbelagna heter det ju. Alltså den är likbelagna på den. Mm. Så de är lika stora vinklarna. Därför att egentligen där är ju den och den är lika stora också. Och här är ju alternativ vinklar. De är lika stora. Då är de lika stora. Så man kan använda den. Så man kan använda 4 dividerat med x är lika med x dividerat med 2. Vi multiplicerar båda led med 2x. Den här är
8. Och den här är x upphöjt till 2. Och det är lite lättare att räkna på det här sättet. Men grejen bara att ni måste bevisa att de är likformiga helt enkelt.